34, 31 eller 32, 52 eller 41 och 70. Som ni ser här, det står plus 33%. På den nya tandkrämstuben som innehåller 100 ml kan man läsa följande. Hur många milliliter innehöll den gamla tuben? Det vill säga den här 133%. Det motsvarar 100 milliliter. För den som vi ska räkna är 100%. Hur många milliliter är det? Det var den. Så man kan göra på det här sättet. X dividerar med 100 är lika med, alltså man dividerar den, är lika med 100 dividerar med 133. Då är det 100. Om vi multiplicerar både led med 100, med 100, så har vi x lika med 10 000 dividerar med, nej, jo, 10 000 dividerar med 133. Så 10 000 dividerat med 133. Så det är ungefär 75 milliliter. Finns det annat sätt att göra det? Annat ekvation? Jo, det kan vi göra. 133% är exakt samma som 1,33. Så 1,33 av det hela, det här är hela, är lika med 100. Så vi dividerar båda led med 1,33. 1,33, så x är lika med 100 dividerat med 1,33. Så får vi exakt samma där också, 75 milliliter.